eller lördag. Vad ska jag göra? Ska jag skippa lektionerna eller? Går jag på lektionerna? Då går jag på lektionerna alltså. Jag har ingen val till va? Nej. Okej, jag kommer här. Chilla. Mm. Vi ses efter rasten. Alltså egentligen får jag rast så jag kan inte vara där ute. Nej, jag menade där inne. Ska jag köra fotboll eller? Vad tror du? Vi kör det då. Skolan är slut egentligen alltså. Det där var mål. Så jalla, 1-0. Så ja. Jag sa bara dribbla.